Ja, känslan av att få det här förtroendet då? Fantastiskt kul. Känns stort och jag känner mig ärad att få tillhöra det riktiga landslaget för första gången. Har varit med två gånger tidigare i januari-turnén, men det här är lite annorlunda. Du visade ju verkligen upp dig i januari-turnén också, imponerade stort på Janne, var så stabil och trygg. Var det som var avgörande? Ja, det var väl kanske inte avgörande, det vet jag, men det var nog en stor faktor till att jag är med här idag. Tycker jag visar en seriös nivå på både januari-turnén och som jag har gjort i klubben nu, som de har full koll på. Sen har det gått bra sportsligt också, så att det som jag sa, det är jag jäkligt glad för att vara här och det känns jättebra. Berätta lite hur det har sett ut i klubblaget då. Ja, sen januari-turnén så har det varit fruktansvärt dåligt väder. Så jag har inte kunnat ha så jättemycket kvalitet i matcherna, så det har varit mycket långa bollar. Men jag har tagit det jag skulle och det har gått bra för laget också. Jag tror vi har släppt in 3 mål på de 6 senaste matcherna och vi är stabila bakåt jag är nöjd med min insats. Och nu är vi topp 6 som var en del av målet också, så nu är det slutspel. Och känslan nu då? Kalle och Kristoffer har varit med tidigare. Men som sagt, Janne pratar väldigt gott om dig sedan januari-turnén. Men känns det som att de ändå är ett steg närmare eller är det helt öppet mellan er tre? Nej, men det är såklart att jag måste ju vara realistisk också. Det är första gången jag är med. De har varit med många, många gånger tidigare och har lite mer erfarenhet. Det är såklart att jag är realistisk och känner väl att jag vill kanske ligga efter, men jag är ärlig mot mig själv och jag vet hur situationen är och de har som sagt varit med lite fler gånger och har lite mer erfarenhet, så ja, jag känner mig väl att jag är lite bakom dem. Hur ska du göra då för att verkligen visa upp dig på de här träningarna och de här 2 matcherna som är det ni har liksom? Nej, men det är väl egentligen inte göra något speciellt, tror jag. Göra samma sak som jag gjorde under januari-turnén och rädda bollen. Sen vet jag inte vad jag kan göra annorlunda. Vad skulle du säga att du tillför då? Både liksom dina kvaliteter som målvakt men också som person? Ja, svår fråga. Det får nog fråga andra om. Jag är väl en glad kille som gillar att skämta. Skämta mycket med lagkompisar. Men som sagt, nu är det första gången jag är här och det är många nya ansikten för mig och de har väl inte lärt känna mig heller. Så jag kommer väl först och främst känna av det lite nu i början. Sen får vi se i slutet av den här, utav de här dagarna vart vi landar då. Men nu i början kommer jag nog känna lite på det. Är det lika lätt att vara så lugn och trygg som du var under januari-turnén när man kommer hit nu på riktigt med en grupp som ändå är så sammansvetsade? Ja, men jag tror det ligger ändå lite i min personlighet att jag är ganska lugn. Och svävar inte iväg som kanske många andra hade gjort när man hamnar i A-landslaget. Jag tror väl att det faller i min natur. Kommer ganska naturligt också. Att jag är ganska lugn som person. Men ändå liksom skriker och hojtar på planen och ställer krav också. För på planen så är vi alla lika. Men som sagt, det kommer ganska naturligt. Hur drömmigt skulle det vara att få stå på ett typ fullsatt Friends då? Ja, men det är såklart att det skulle vara den största drömmen hittills. Så att, men som sagt, som jag sa tidigare så ligger nog de andra två lite närmare.